Hej allihopa, här kommer äntligen en till video typ. Det är så här, jag tänkte göra en liten haul. Det blir lite av en collective haul. Okej, vi bara kör så. Och jag kommer inte klippa den här videon för att jag kan inte klippa min dator och lite så. Men som ni ser så har jag bytt såna här. Så nu är de svarta. Jag har heller inget löshår för att min hårbotten är dum i huvudet. Men som sagt, tänkte visa några saker som jag har köpt. Och då har jag köpt det här till exempel. Det är ett Magnetic Nails från, ja, Isadora. Så. Nummer 850. Chrome on, typ. Det kostade 30 kronor på H&M. Och sedan så har jag också köpt ett sånt här. Depend Mirage. Mirage, ja. Och står det här, nummer 2050. Det kostade 39 kronor på Åhléns. Sen har jag köpt en Ideo från att ha tagit slut. Så den kostade typ 20 kronor på H&M. Och den luktar väl gott. Rexona Tropical, typ. Det är väl nice. Alltså vad fasiken. Och sånt. Sen till de typ största sakerna så är det så här. Jag har varit och trånat på en klänning på H&M hur länge som helst. Den har funnits i både svart och rött och nu äntligen så hade de satt ner de här klänningarna till 100 kronor och jag ville inte gå och prova än för att det fanns inte någon. Största storleken var 40 och jag brukar inte kunna ha 40. Och som ni vet så har jag gått ner ganska mycket vikt nu och så jag tänkte att ja, men jag provar dem för säkerhets skull och ja, i alla fall. De kunde jag ha. Så den ena ser ut så här. Det är, man ser inte lika bra, men här är en krage. Och så är den lite genomskinlig och så blir det en kjol. Så. Och sen är den öppen i ryggen. Den andra är då likadan. Så det syns lite bättre. Kragen ser ut så här. Så kan vi så här. Så, och så en liten så bara. Och den är då också uppe i ryggen. Och jag tycker verkligen att de här är ursnygga. Jag tänkte att jag skulle ha den här på mig på lördag. När jag ska på fest hos min kusin. Och den här kanske jag ska ha imorgon. När jag ska åka till Stockholm. Jag tycker verkligen att de är jättesnygga. Och man kan även ha dem både till fest och till vardag som sagt. För att de är ändå pass så pass enkla. Att med en kofta och typ tights till så spelar ingen roll, typ. Och då kostade då bara 100 kronor istället för 200, vilket var jäkla bra, tycker jag. Jag är så jävla glad för att jag faktiskt kunde ha dem, och det är stort. Jag känner att jag börjar komma liksom, jag börjar komma någonstans. Så att, jag vet inte om det syns, många sätt syns i ansiktet, men ja. Min förra video, när jag sjöng, den fick bra respons, så jag tänkte att vill ni ha fler sådana videos, tumma upp den här, för att får jag några stycken så kanske jag gör en sån video. Men nu får ni ha det så jävla pissbra, och förlåt att jag tittar hit hela tiden, men ja. Hejdå.